Finns det någon flört och någon sån där känsla då? Det finns att en liten sån känsla. Det gör det? Ja. Mellan dig och någon speciell eller mellan dig och flera stycken? Eller? Det var mellan mig och en speciell, ja, som det känns lite mer. Det är ju pirrigt. För just nu har man ju liksom ingen koll överhuvudtaget. Så det är en liten ta oss på tempen känsla som jag går och väntar på. Det känns väl okej. Hela tiden har vi ju vetat att en ska bort. Jag vet inte riktigt vem det är i det här skedet. Jag har mina förhoppningar, men ja. Ja, okej. Ja, men jag tycker det låter bra. Och är du klar i tanken så tycker jag att vi gör det här. Ja, det är vi då. Det känns lite pirrigt, men ja. Vi får se vad det blir för någonting. Hej! Hur är läget, Karina? Ja, bra. Ja. Jag känner nog inte att jag fått tillräckligt mycket egen tid med Nisse, tyvärr. Men, det kanske kommer. Karina, vad har du för känslor i nuläget? Jo, alltså jag känner en attraktion, men det som varit svårt för mig är att jag inte har fått så mycket egen tid och ja, lära känna lite bättre på tumman hand, känner jag. Men ja. Tycker väldigt bra om det i alla fall. Men skulle det behövas några rejäla dejter? Jag tror vi alla skulle behöva vara en riktig dejt. Ja. Jag har inte haft någon riktig dejt. Jag tycker inte att jag har gjort något annat. Men. Ja, men så här, det är ganska en riktig dejt. Ja, det var ju gott att komma iväg själv. Så vi skriver till verket, tycker jag. Står du fast vid ditt beslut? Ja, har inte ändrat dig? Nej, det har jag inte gjort. Nej. Ja. Jag frågar Karina. Vill du fortsätta? Yes. Ja. Jag blev väldigt glad när Nisse bjöd in mig. Det känns kul att han tycker jag ska stanna kvar. Det betyder att han vill lära känna mig också mer. Så ja, jag ser fram emot det. Jaha, Daniela eller Malin då? Ja. Då vill jag fråga Malin om vi vill fortsätta. Ja, tack. Gärna. Om du skulle få önska någonting nu, någon sida som du vill se mer av, vad skulle det vara? Jag måste bara andas ut nu. Jag var inte alls beredd på att bli inbjuden. Så jag blev nervös sekunden innan han sa mitt namn. Men det var ju skönt att bli invald. Eller vet jag, inbjud. Jaha. Det gick inte vägen den här gången. Mm. Men du hade det lite på känn. Ja, det har ju gått upp och ner. Så att just idag så har jag nog inte haft någon koll. Men att jag vet inte hur han har tänkt egentligen. Men jag utgår ifrån att han valde rätt. Om det är så att han inte tror och vill att det ska vara något mer. Jaha, ja men då så. Då gör vi så att då får du gå in och packa ihop dina grejer. Yes. Och så får ni säga hej då sen. Ni får alla säga hej då sen. Ja. Jag tycker att det känns ganska tungt och jobbigt och emotionellt påfrestande. Jag åker hem för att han i det här skedet inte känner någonting mer än kanske då kompis eller vänskap och sådär. Har du så mycket? Jag ångrar ingenting så där generellt. Jag kan tänka förstås att mitt tänkande, mitt filosoferande, mitt analyserande, mitt liksom. Jag önskar att jag skulle kunna kasta mig in i ett sånt här äventyr med en mera liksom klackspark. Inte tänka så himla mycket hela tiden. Ja, det är bra. Ja, detsamma. Lycka till då. Tack. Men jag kommer ju inte ifrån att jag är som jag är. Och jag får nöja mig med det.